Här står vi precis utanför Torpa slätt mellan Eskilstuna och Kungsör. Vi har cyklat en bra bit idag, ända från Strängnäs började vi. Och då hade vi lite mulet väder och lite småregn. Nu har det klarnat upp och fantastiskt vackert. Det har varit en ganska tuff sträcka, men ändå ja, överkomligt. Och vi tänker snart luncha i Kungsör som är några kilometer längre bort. Framåt. Ja, sen har vi en sträcka mellan Kungsör och Arboga som är lite vansklig. Som vi hoppas att vi kan reda ut. Sen fortsätter alltså färden förbi Arboga och på väg mot Örebro. Men den här sträckan är ganska lång. Vi tippar att den är ungefär 12 mil från Strängnäs. Vilket gör att vi kommer få cykla i mörker de sista 2 milen kanske. Men vi har utrustning för det, så det ska nog gå bra. Efter en 13 mil lång och hård etapp och 8 timmars effektivt cyklande kom vi då äntligen fram till Örebro efter några sista mils mörkercyklande. Torens längsta och tuffaste etapp var över och imorgon skulle färden mot Karlstad ta vid. Den näst tuffaste etappen på 11 mil går av stapeln och tvingas tyvärr gå ett antal mil på E18 som här, en bit utanför Karlskoga. Sträckan från Örebro var förlagd via lunchstoppet Karlskoga och Kristinehamn och slutligen tog vi fart mot Karlstad. Ja, då har vi precis kommit in i Värmlands län, i de värmländska skogarna. Och vi har nu passerat Karlskoga där vi tog lunch och vi är en bit utanför Kristinehamn. Och dagen började med att vi hade ganska så mycket motvind de första milen. Ganska mycket uppförsbackar, så det var väldigt jobbigt. Men sen har vi också tvingats köra på E18. Ganska mycket uppförsbackar även där, så att... Det har inte varit någon jättefridfull dag hittills, men nu har vi svängt av E18 och börjat köra på lite mindre vägar och hoppas att dagen kommer fortsätta lite bättre och så kommer vi få köra i mörker en bit även ikväll när vi närmar oss Karlstad.
Ja, då har vi kommit till Fryksta, som ligger vid nedre delen av Fryken, sjön Fryken. Som ligger bara en liten bit utanför Kil. Vi har cyklat cirka 3 mil nu och vi har ungefär drygt 4 mil som återstår fram till Sunne. Och ungefär 3 till Målbacka gård där vi kommer stanna till och dokumentera. Och dagen har varit ganska så tuff, även om etappen i sig har varit lite lättare. Jag har haft väldigt ont i knät och i höger. Men dessutom har det regnat en hel del. Men just nu är det uppehåll och vi hoppas på att hålla i kamp och njuta av Fryken och dess vackra landskap. Bortsett från all smärta bjöd den sista etappen, precis som förväntat, på storslagna vyer och fin terräng i skogen. Sista etappen var ett antal mil kortare än de andra, men var likväl jobbig på grund av väldigt kuperad och svårframkomlig terräng som här i skogen. Dock ska vi också medge att vi under de sista milen hade ordentlig tur och lite kraftig medvind ute på de stora fälten. Mot Fryken. Värmlands skogar. Erik. Slutligen, efter 4 dagars konstant cyklande i ur och skur och i blod, svett och tårar, äntrade vi vår viktiga anhalt Mårbacka gård, som bara låg en dryg mil innan Sunne. Ett fantastiskt äventyr hade kommit till sitt slut, och med stor lycka hade vi nu i ösregnet nått vårt stora mål och lyckats med vår expedition. Tour de Sweden var nu i Sunne. Nu har vi äntligen kommit fram till Mårbacka gård, Selma Lagerlöfs barndomshem. Det känns verkligen att Selma Lagerlöf är närvarande här. Lite kusligt. Och det kanske var just här, på den här gården, som idén till Gösta Berlings saga väcktes. Det kanske just var här. Då gick antingen bland träden där borta, eller bara tittade ut över det vackra landskapet bakom. Ja. Vår resa är nästan avslutad. Vi har 1 mil kvar nu till Sunne. Men det här är kanske den viktigaste anfallet. Väl har vi kommit.
Like this before, 'cause you.